Högre inflation i Europa men samtidigt svag tillväxt. Är stagflationsmonstret tillbaka? Och varför sitter centralbankerna plötsligt på så mycket guld? Du lyssnar på Världsekonomi. Stagflation, Claes. Ett av de läskigaste grejerna som finns. De läskigaste grejerna som finns i den penningpolitiska världen. Det finns ju andra farliga saker i världen. Ja, men det är ju läskigt även för både företag och hushåll. Vad är det? Kombinationen egentligen av hög inflation och hög arbetslöshet. Och det var ju det här under 70-talet så kom man kanske till och med tidigare det här misery index som var egentligen det ena plus det andra. Hur olycklig är man? Ja, men om priserna stiger snabbt samtidigt som det är hög arbetslöshet. För inflation vill vi gärna ska fungera som så att den stiger i goda tider när det är så att säga överhettning. Allting går lite för bra. Men när det går dåligt och ändå stiger priserna, då har vi stagflation. Så du förlorar jobbet och allt blir dyrare samtidigt. Så det är jobbigt. Det är också jobbigt för våra vänner på centralbankerna för att de inte vet vad de ska göra. Höjer man räntan, det är ju vad man gör för att bita på inflationen, men då dödar man samtidigt tillväxten eller riskerar att döda tillväxten. Så att det finns inte så mycket du kan göra från centralbankshåll och det här associeras till 1970-talet och tar lång tid att ta sig ur. Nu kan man se det i rubriker igen. De kan ju vara överdrivna. Du brukar ju gilla att hävda att vi i finanspressen överdriver, hårdvinklar och allmänt håller på. Men vi tar den hårda datan först. Inflationen i euroområdet har nu klättrat över 3% för första gången på mer än 2,5 år. Hur ska man se på det? Ja, men det är inte oproblematiskt. Var det kommer ifrån har vi ju diskuterat mycket. Det är ju stigande energipriser som ger den här sista ordentliga skjutsen till inflationen. Men även rensat för det så är den ju 2,4 vill jag minnas att det var inflationen i maj. 2,5 tror jag, ja. Alltså kärninflationen. Kärninflationen, och då har vi tagit bort energi och livsmedel dessutom. Yep. Så att det är ju över ECBs inflationsmål. Det vill säga, det går inte bara att skylla på olja i det här fallet, utan inflationen den var ju precis ner och vände på inflationsmålet. Så att startpunkten här är ju något helt annat än man hade under förra decenniet när inflationen typiskt var under 2%. Så att den delen är ju problematisk. Så kan man ju då säga, men arbetslösheten då, ja, den är ju faktiskt kvar på låga nivåer. Trots svag tillväxt. Och det är ju Europas problem lite grann. Man har ju inte den här dynamiska ekonomin. Svag produktivitetstillväxt inte minst, som gör att det krävs bara den här typen av tillväxt egentligen för att få arbetslösheten att vara låg. Men blickar vi framåt och tittar vi på lite grann av de indikatorer som kommer ut som mäter det som inte är så att säga den hårda datan. Inflationen har vi för maj nu, men vi har inte BNP-data för andra kvartalet utan det är bara för första kvartalet. Det ser ut som att det kan bli negativ tillväxt. Och det är ju första steget kan man säga på att arbetslösheten börjar stiga. Så att ja, det finns ingredienser för någonting som är riktningsmässigt stagflationistiskt. Men det är långt ifrån den miljö som uppstod i samband med oljechockerna på 70-talet där det ju verkligen var trendmässigt stigande arbetslöshet, trendmässigt stigande inflation och inflationsnivåer som var långt över dagens. Så det är lite överdrivet, men det är kanske inte konstigt att den här typen av rubriker kommer just vid en oljechock för att man minns 70-talet. Däremot så tror ju alla nu att ECB ska höja räntan nästa vecka. Och det har de ju flaggat för rätt tydligt. Och jag skulle säga att det är ju en ganska annorlunda situation ECB befinner sig i jämfört med Riksbanken som har mötet veckan efter. För det vill jag fråga dig också om vilken press den här ECB-höjningen som alla verkar ha prisat in redan sätter på Riksbanken. Men så är det flera saker som man kan prata om här. Det ena är ju att vi får inte glömma bort att Fed har ju det här dubbla målet. Å ena sidan sysselsättning som ju inte är så tydligt definierad. Den ska ju vara så maximal, så hög som möjligt så länge den är uthålligt hög. Och sen inflationsmålet som är 2%. Det vill säga, där har man ju de facto ett policydilemma om man hamnar i en situation där arbetslösheten stiger och inflationen stiger. ECB, Riksbanken har ju båda inflationsmål. Så att de ska bara vara elaka i en sån situation och dra upp räntan. Det är inte snack om saken. Tror man att det här är en hög inflation som inte bara är tillfällig, då ska man inte ta hänsyn till arbetslösheten. Men om en centralbank
tenderar ju att tänka, eller inte bara tenderar, utan de tänker så här, hur ska vi göra för att påverka inflationen? Inte idag, för det är omöjligt, utan inom ett rimligt fönster, 1-2 år eller något sånt där kanske. Och då ska man ju tänka på ett pussel som man lägger där arbetslösheten, tillväxten är ju en del av det pusslet. Absolut. Så tror man att det här är en tillfällig chock, och så höjer man räntan på det, så riskerar man ju att få för låg inflation. För kanalen går ju då via att efterfrågan blir svag. Så att, men för ECB så har man ju redan då en inflation som är högre än målet, och det är inte enbart på grund av energipriser. Man har egentligen inte något problem med för hög arbetslöshet. Visst, man kan säga att tillväxten är låg, men inte tillräckligt låg för att man ska ta hänsyn till det. Däremot så ska man säga att ECB, hur mycket ska de höja? Marknaden säger ju nu att de ska fortsätta höja under loppet av året. Och det är väl inte riktigt vad de själva har signalerat. Jag försökte läsa här. Nej, de säger ju, nu kan man säga att de signalerar, vi gör den här, och det är egentligen kanske mer i en försiktighetshöjning kan man säga då. Det är ju för att markera, för att inte upprepa misstaget från inflationskrisen. Många centralbanker, i princip alla, höjde för sent kan man säga efterhand. Efter Ukraina-invasionen. Det är inte, jag skulle inte säga att den var nyckeln. Det har vi pratat om tidigare. Pandemin. Det var ju pandemin, det var ju nedstängning som minskade produktionskapaciteten samtidigt som man ökade efterfrågan via stimulansåtgärder. Så den mixen, och sen Ukraina ovanpå det. Och då pratade alla om att det var tillfälligt, inte alla, men det var det här, inflationsuppgången transitory. Den kommer nu och sen försvinner den igen och sen visar den sig hänga kvar. Och där kan man säga att den stora skillnaden jämfört med nu är att efterfrågan rusade. Det var otroligt stark konjunktur efter pandemin. Det fanns det enormt. Och du hade lägre räntor i grunden. Dessutom. Så att det är ju svårt att säga att det här läget är väldigt likt det. Jag blir lite sur på det där. Jag tycker att man jämför för mycket med den senaste krisen. För att det var så många, eller framförallt inte så många faktorer, men som du säger, inte pandemi den här gången. Man kom från mycket lägre räntor, och den ryska invasionen av Ukraina kom som en sån chock mot energimarknaderna i Europa som den här oljechocken inte gör på samma sätt. Nej, det beror på hur länge den pågår. Men du har ju lovat mig att den ska ta slut vid midsommar i ett tidigare avsnitt. Just det. Nej, så är det ju. För Europa blir det ju en jättechock eftersom det var gaspriser som påverkades mycket mer än nu. De har ju gått upp, men det är inte så dramatiskt. Men det är klart att på oljemarknaden är det här potentiellt, eller redan nu kan man säga, en mycket större chock än Rysslandskrisen eller kriget i Ukraina. För att där blev det en viss begränsning av oljetillförseln, men den är mycket större nu. Det är extremt mycket olja nu, 20%. Ja, i praktiken kanske 10%. Ja. Och efter att man frigör lager så är det mindre än det. Men här är ju tidsfaktorn avgörande. Och det är det som är just det, att ECB lär inte fortsätta höja om man får en fredsuppgörelse, sundet öppnar. Då är det rimligt att tänka sig att ECB ser på det här som transitory. Då har man den här energichocken, och då ska man tänka sig att övriga krafter snarare då är inte deflationistiska, men i alla fall disinflationistiska, nämligen att det är svag efterfrågan och så vidare. Då ska de spela ut. Och det är det som är den, hoppas vi, den stora skillnaden jämfört med 70 början på 80-talet. Att då var ju inflation inbakat i systemet, vi hade indexerade löneavtal, det blev den här inflations- och lönespiralen. Är man pessimist nu så oroar man sig för att något liknande kan ske, men det är svårt att se att det vi vet är att det blir inte per automatik. Nej. Utan då ska det snarare vara att vi ser ju såklart ingredienser som finns där hushållens inflationsförväntningar är förhöjda. Företagens prisplaner, alltså vad företagen säger, inte bara när det gäller inköpspriser utan också när det gäller försäljningspriser. Man planerar att höja priser i större utsträckning än normalt, så det finns definitivt saker att oroa sig för. Men om vi då säger att oljepriset faller ganska kraftigt vid en fredsuppgörelse som marknaden uppfattar är trovärdig. Sundet de facto öppnar, vi ser trafiken ökar. Det känns som ribban är ganska låg för vad marknaden uppfattar vara trovärdigt när det gäller fredsuppgörelser. Det känns som de bara behöver andas lite framgång i fredsprocessen så blir det en positiv reaktion. Ja, delvis det. Delvis håller jag med dig. Samtidigt kan man säga att volatiliteten har ändå minskat. Man handlar mindre på det Trump säger för att det kommer ofta en motsatta från Iran då, bara några timmar senare. Men det är klart att givet vad vi står idag, där oljepriset trots allt är under $100 per fat. Nu tittar vi på lite olika kontrakt, men det som ligger närmast nu i tiden.
i bränntermer, det är ju lite lägre än man kanske skulle kunna tro med tanke på att i praktiken har ju faktiskt ingenting hänt annat än att det kommer ju trevare. Och problemet blir ju i grunden större och större. Men det ser man faktiskt inte i oljepriset. Så att på det sättet så finns det ju, och midsommar är snart här. Midsommar är snart här, Claes, exakt. Klockan tickar. En höjning från ECB, sen har man väl uttryckt liksom en ganska tydlig försiktighet. Det är en del som har antydit att en andra höjning efter juni är mer sannolik än inte. Den kom från Litauens centralbankschef. Olli Rehn, Finland, beskriver istället en räntehöjning i juni mer som en försäkring än som ett svar på redan cementerad inflation. Vad menar han då? Det känns lite så här... Ja, men det är ju just att... man försäkrar sig mot en möjlig inflationsutveckling Absolut. Framåt, mer än att man reagerar på någonting som man tror redan säkert har hänt. Ja, alltså att inflationen är ju för hög idag. Men frågan är ju hur sprider... Om det är en, så att säga, som man resonerade tidigare, då tänker man sig att en utbudschock behöver man inte direkt hänsyn till, för den kommer bara väldigt kort påverka vinstmarginaler egentligen. Företag kommer inte höja priser för de kommer, nu överdriver jag lite, men lite grann såg världen ut tidigare att man såg att företagen anpassade vinstmarginaler för de tänkte att det var en tillfällig energichock till exempel. Då. Och energipriserna fortsätter ju inte bara att stiga, utan de går ju upp en gång och det blir skitjobbigt, men inflationen är ju fortsatt högre priser. Just det, så det man ser delvis nu då, det är ju spridningseffekter. Vi ser ju faktiskt det, i alla fall i indikatorer. Inte i praktiken än så länge, lite högre tjänsteinflation har man ju, men vi ser vissa spridningseffekter och det är precis det som en centralbank då behöver åtgärda via hög räntor. Att man höjer nu, det kan man ju beskriva just som en försäkring. Om det är så att vi är inne på det här spåret, att vi ser spridningseffekter, då behöver man en mer åtstramande penningpolitik. De har i alla fall tagit det första steget, sen kommer man behöva fortsätta. 25 punkter kommer inte vara make or break, utan då behöver man knäcka det här. Ja. Vad det innebär, det återstår ju att se. Så det är lite mer signal, så här, vi är minsann på den här bollen på ett annat sätt än vi var 2022. Ja. Innan vi går vidare i Riksbanken, vilken press sätter den här redan inprisade ECB-höjningen på stackarna på Riksbanken? Ja, jag skulle säga att under Ingves så var ju då elefanten i Europa som sprutade vatten som stänkte på alla ganska tydlig signal om att Riksbanken följer ECB, inte slaviskt, men jag tror att Stefan Ingves såg det som svårt att avvika. Erik Thedéen har ju tydligt markerat att man har en mer självständig penningpolitik. Den här elefantmetaforen, var det en Ingves-grej som jag borde ha koll på? Eller vad ja. Elefant som sprutar. Alltså elefanten i Frankfurt, nu vet jag, det är kanske inte exakt citat, men det var liksom, då stänker det över alla. Och då stänker det över alla. Så, Och det han följde ju verkligen. Ja, och det var ju egentligen, kopplingen då var ju till när ECB gick ner väldigt långt med räntan och sen körde QE. Då följer Riksbanken efter. Alltså kvantitativa lättnader, de tryckte pengar slarvigt uttryckt. Ja, och det var en förklaring till att vi kan inte, om vi inte gör det så blir kronan så stark så vi kommer få låg inflation. Thedéen valde ju, han har ju drivit linjen lite grann, det är inte så att penningpolitiken är dramatiskt annorlunda i Sverige, men den har skilt sig lite grann. Riksbanken var lite snabbare att sänka räntan när inflationen föll. Och förutsättningarna i utgångsläget nu är ju faktiskt ovanligt annorlunda för Sverige relativt ECB. Och det finns vissa tekniska faktorer. Vi har en livsmedelsmomssänkning bakom oss i april som sänker inflationen. Det kommer fler sådana regeringsdrivna åtgärder som sänker inflationen. Men även underliggande inflation. Hur den väljer att skära inflationen just nu så är den låg i Sverige och hög i Europa. Över tid brukar de inte skilja sig åt så mycket, inflationstakterna, om inte växelkursen skiljer sig mycket. Så att, för att svara på den frågan, vad händer när ECB höjer? Ja, till att börja med så får vi se vad som händer med kronan. Hur mycket av det vattnet stänker in över Brunkebergstorg? Och vattnet, ringarna på vattnet, om vi ska fortsätta med vattenmetaforen, är ju egentligen kronan då. För att det är inte så att bara för att ECB gör någonting så måste Riksbanken följa efter, utan om det påverkar kronan så skapar det ju annorlunda förutsättningar för Riksbanken. För det svagare krona leder till att importpriser stiger och då leder det i slutändan rimligtvis till lite högre inflation. Det andra är ju att om ECB... Och då till att de följer ECB mer. Ja. Det andra så det är vatten som stänker fast liksom via valutamarknaden. Precis. Det andra är ju att om ECB fortsätter höja i år så är det antagligen på grund av att min midsommarkål där blev fel. Ja, och det har ju hänt att du har haft fel. Du brukar påpeka det. Jag brukar påpeka det. Jag har en lista.
det är ju det som är grejen, att om ECB har, när vi sitter här i slutet av året, höjt flera gånger, ja då har Riksbanken antagligen höjt i alla fall en gång för att då är det en miljö som är mer inflationistisk. Och det är inte bara då via kronan den kanske syns i svensk inflation, utan då är det en mer inflationistisk miljö. Energipriser är högre, det här har blivit mer utdragen konflikt som påverkar inflationstrycket generellt. Ja, så det mesta beror på sundet. Ja, men Riksbanken har definitivt mer tid. Just det, för att inflationen i grunden är lägre. Ja, Riksbanken har mötet efter ECB. Just nu skulle jag säga att det är väldigt osannolikt. Det är väldigt osannolikt att Riksbanken höjer på det mötet. Och det ska ganska mycket till för att man höjer under sommaren. Men är vi inne i hösten, då är det mycket mer information att gå på. Så mycket beror här alltså på om du lyckas öppna det här sundet innan midsommarklass. Jag tror inte världen står och tittar just på det datumet. Men det är ju det att det måste ju... Det är inte binärt, utan det är klart att för varje dag som går så ökar bristen på olja. Och då blir effekterna bredare, mer långvariga. Ja, det finns en annan aspekt gällande inflationen som är ännu mer makro, om man kan säga det, som jag tycker vi ska komma in på lite. Och det är ju effekterna av AI på inflationen. Vi har ju en ny centralbankschef i USA, Kevin Warsh, som vi inte pratat om så mycket för att det har varit andra grejer att prata om. Men han har ju vi pratade om honom lite grann när han blev... Ja, men jag tycker inte vi har pratat... Föreslagen av ja, absolut. Det gjorde vi absolut. Men det Kevin finns och Kevin. Kevin och Kevin, motkandidaten Kevin. Kevin Warsh blev det nu. Och det finns en aspekt av det här som är att du måste säga en typ av saker för att överhuvudtaget bli centralbankschef i USA under Trump. Och sen så när du väl sitter där, då kan du visa ditt sanna jag mer. Och det är väl det som alla väntar på nu med Kevin Warsh och försöker tolka. Han har sagt en sak för att liksom kunna bli vald. Men vem är han egentligen? Det var ju lite det som hände med Jerome Powell som ju också var tillsatt av Trump och ändå ganska snabbt lyckades kollapsa hela sin relation med Trump-administrationen på väldigt dramatiska sätt. Men en sån argumentation, alltså en väldigt stor makropoäng som Kevin Warsh har drivit tidigare, alltså innan han blev vald, var ju att AI och kraften i den teknikvågen skulle bidra till att man kunde hålla räntorna låga i USA eftersom då AI-tekniken ökar produktiviteten i ekonomin och det gör att de inflationsdrivande krafterna backar. Nu är frågan, står han fast vid det eller gör han det inte? Vi vet inte, men det var lite intressant. Det var flera Fed-företrädare som har varit ute och pratat om det här förra veckan. Och bland annat Fed-chefen i St. Louis höll ett tal där han pratade om att det vore riskabelt att förlita sig på utsikten om högre produktivitetstillväxt i framtiden för att lösa inflationsproblem idag. Och det kan man ju tycka att det ligger någonting i. Men det har också kommit en del analyser, nu bara tycker jag de sista dagarna, om att AI istället för att vara någonting som minskar inflationen skulle kunna vara någonting som driver på inflationen just nu för att de här investeringarna är så stora att det driver upp priserna. Vad tror vi där? Inte bara om vad Warsh ska göra men också vad det är sant här egentligen. Jag tror att båda delarna är sanna. Det är ju en timingfråga. Och jag tänker inte heller att det är nytt för den här tekniken. För att i början så blir det ju väldigt mycket investeringar och det blir flaskhalsar. Det ser vi ju inom, alltså det här driver ju chip-efterfrågan i väldigt stor utsträckning. Och jag har jättemycket investeringar för att liksom, alla investerare kastar sig över mitt AI-bolag och då måste jag bygga jättemycket datacenter jättesnabbt och är jag beredd att betala nästan vad som helst för allt jag behöver för att bygga mitt datacenter och då går priserna upp. Och vi ser ju halvledarbolagen på världens börser rusar och det är verkligen brist inom alla kategorier där kan man säga. Och det leder ju till stigande priser, det vill säga inflation. Och samma sak med energiefterfrågan då, inte minst inom de områden där datacenter byggs. Det leder ju också till stigande priser. Så det är ju, den biten är inflationistisk. Och det är väl inte så överraskande i grunden kan man säga när vi har den här typen av kraft i investeringsefterfrågan. Det är ju överraskande för Trump som älskar räntesänkningar om det leder till att den amerikanska centralbanken börjar höja. Precis. Nästa steg då leder det här till desinflation eller deflation till och med. Det beror ju på hur tekniken till slut leder till produktivitetstillväxt.
Och det är ju ändå, kan man säga, konsensus att det kommer bli det. Att det inte har skett, att det inte är tydligt i siffrorna än så länge är väl inte heller överraskande. Det här är ju en ny teknik. Det brukar ta väldigt lång tid. Det brukar ta lång tid och det kan gå snabbare nu, men ingen teknologi har ju egentligen så här snabbt. Om vi tänker startskottet, november 22, så är det ju inte... ChatGPT. Ja, så tror jag inte man kan säga att någon teknik har lett till produktivitetstillväxt redan bara några år senare. Nej, det kan ju ta decennier. Det kan det göra och man kan tänka sig att det här går mycket snabbare. Sen vet inte jag om man ska tolka hans tidigare utspel som att man ska anpassa penningpolitiken redan innan det dyker upp i makrodata. Det verkar väldigt förhoppningsfullt. Nej, han har sagt vad han har sagt nu. Jag tror det var den här... Jag tror vi pratade om den debattartikeln. Det var lite så här programförklaringsdebattartikel i Wall Street Journal när det då var kamp mellan honom och den andra Kevin och vem som skulle vinna där. Men då pratade han om det som en betydande desinflationskraft. Och det här grundläggande resonemanget att om företag kan producera mer med samma resurser, då kan ekonomin ju växa snabbare utan att inflationen tar fart. Ja. Och det är ju sant. Men det är också det att ny teknik tenderar ju ibland till och med att göra att produktiviteten går ner först. Alltså när du plötsligt får massa nya AI-verktyg, Claes, så tar det dig ett tag att börja lära dig förstå. Nu är i och för sig du väldigt bra på just AI-verktyg, men en annan människa som får massa nya AI-verktyg, det tar ju ett tag innan vi begriper hur vi ska använda dem och liksom man sitter och försöker förstå Claude Code eller liksom Perplexity eller vad det nu kan vara, eller vad man nu ska göra eller vad en agent är. Och det suger tid från annat. Liksom, typ jobbet. Så man blir mindre produktiv först. Och även liksom ett företag som måste lägga massa kraft på att så här, förstå, okej, den här nya AI ska vi implementera det i vår organisation? Hur ska vi implementera det? Och så sitter man i massa interna AI-möten istället för att jobba. Känner man ju igen. Ja, men så att om man ska separera de här bitarna, så produktivitetstillväxten, den är ju helt klart, vi har ju pratat om det, det är ju som du säger, det är inprisat att den ska komma. Det går inte att motivera dagens värdering på framförallt den amerikanska börsen utan att det blir ganska ordentlig fart på produktiviteten. Ja. För då är det här en bubbla. Och det tror vi ju inte. Ja, delar av det är en bubbla. Ja, det är alltid en bubbla. Men det är inte en teknikbubbla. Nej. Det är en bolagsbubbla i vissa fall. Bolagsbubbla, och det vet vi från historien att investerare i ny teknik brukar förlora pengar. Ja, man kan väl nästan säga alltid. Alltid. Någonstans kommer det förloras pengar. Ja. Men att det är en teknikbubbla, det behöver det inte vara. Men tajmingen är svår att beräkna. När ska det här leda till produktivitet? Den här andra delen, att det leder till inflation nu, jag skulle ändå inte säga att det är, om vi tänker på den amerikanska inflationen som ju fortfarande inte har återvänt till 2%. Det vill säga Fed har ju faktiskt inte gjort jobbet. Och man har ju någonstans, än så länge i alla fall, inte signalerat att man är villig att strama åt för att göra jobbet. Där tänker inte jag att AI-inflationen är det tongivande, utan det är andra saker. Som vi ser fortfarande att inflationen, liksom den underliggande inflationen är inte 2%. Ovanpå det kommer nu energipriser som gör att inflationen blir ännu högre. Vi får se vad som händer med spridningseffekter i USA. De är ju än så länge, som sagt, så ser vi dem i Europa, men Europa är ju också mer påverkat. Men i USA är ju också påverkat. Så om det här leder till att Fed under Wars till slut kommer behöva gå åt andra hållet än vad han lovade Trump, eller signalerade, så är det ju kanske inte primärt på grund av en helt annan effekt av AI, utan att det är andra krafter som... Och Trump kommer bli sur oavsett, känns det som. Det känns så, ja. Jag tänker mer på mikronivå, den här typen av inflationseffekter av AI-bubblan. Så jag har sett så här artiklar mer kanske på kultursidorna i internationell press om de här stora börsnoteringarna som ska komma nu, liksom OpenAI och Anthropic och liksom även SpaceX förstås då. Det är ju ett par såna här jättegrejer som kommer att göra många människor väldigt rika, väldigt förmögna väldigt snabbt, och vad det här skulle kunna leda till exempel för bostadsbyggandet i San Francisco, liksom risk för, alltså egentligen det här är ju så här kultursidor som har liksom, nu kommer väldigt många technördar bli jätterika över en natt. Vad kommer de lägga sina pengar på? Och då har det varit så här fnysande om att de har ingen smak. De kommer bygga fula hus i San Francisco som alla ser likadana ut. Vad innebär det för staden och så vidare? Det är en inflationseffekt i vissa sektorer.
Ja, men den där är väl ständigt ongoing, tänker jag, i Silicon Valley. Det saknas ju inte pengar där. Nej. Så att jag gissar, det är inte... Men det är ett par väldigt stora börsnoteringar som ska komma nu, som kommer skapa en ny grupp av väldigt rika människor. Med mycket dålig smak. Ja, det kan man ju döma själv. Det utgår vi ifrån. Jag vet inte om mycket dålig smak. Jag vet inte. Jag har läst kultursidorna och de tycker väl att alla med pengar har dålig smak. Ja, exakt. Men man ska inte titta på liksom mikroinflation i huspriser i San Francisco. För det var en av rubrikerna att nu kommer ingen ha råd att köpa bostad i San Francisco. Nej. Nej, men det är väl en trend vi har sett. Det är väl därför också inte bara människor utan faktiskt också bolag har valt att gå till andra delar av USA. För att det till slut blir orimligt dyrt. Och sen är man inte heller nöjd med reglerare och lagstiftare. Nej. Ja, så inflation möjligt, men allt handlar om timing. Jag vill också prata lite om guldet. Financial Times slog upp det stort igår att guld nu har gått om amerikanska statsobligationer som världens största reservtillgång hos centralbanker. De hänvisar till en ECB-rapport som jag då faktiskt laddade ner och tittade på. Och den handlar inte så mycket om guld. Jag läste, men jag laddade ner och började ögna den och var lite så här, den handlar inte så mycket om guldet, vilket var det som Financial Times verkligen vinklade på, utan den handlade mer om eurons roll som världens då andra viktigaste valuta. Och liksom inte om den här typen av dramatiska förändringar. Men det finns ju i rapporten, de har inte hittat på det här. Men det är ju att guld stod för 27% av världens centralbanksreserver vid slutet av 2025 och ett år tidigare var andelen 20%. Och det finns ju någon slags antydan i den här artikeln om att, det fanns ju definitivt i rubriken, att man inte litar på amerikanska statsobligationer och det är så mycket geopolitisk oro att centralbankerna som några slags drakar bara börjar hamstra guld. Och det fanns någon I panik. Och det fanns någon sån här siffra som var intressant i sig, men om att de just nu äger nästan lika mycket som under Bretton Woods-systemets höjdpunkt när dollarn då var knuten till guld och växelkurserna var fasta. Och när man läser det bara sådär utan att titta på rapporten tänker man, oj då, vad är det som har hänt? Men man kan inte ens lita på Financial Times. Man kan inte ens lita på Financial Times. Även de journalisterna vill ha klick. Nej, men det här jag brukar ju försvara min kår, men det här var en hård vinkling. Varför då, Claes? Ja, men för att det är ju den stora drivkraften i den förändringen av vikterna är ju prisförändring. Ja. Guldpriset har stigit, obligationspriser har ju typiskt gått ner eftersom räntorna har stigit. Så att det är ju egentligen en värdeförändring, inte en flödesförändring. De har bara suttit på samma mängd guld som bara har växt i värde. Det är ju den stora förändringen. Sen ser vi ju, som vi har pratat om tidigare, att framförallt emerging market centralbanker och inte minst de som kanske lärde sig eller tittade på vad som hände med Ryssland efter kriget mot Ukraina, att man kan få frysta tillgångar, guld igen guld och sådär. Jag minns de där kaotiska veckorna. Så där ser vi ju en viss de facto att man skiftar om, men det är ju inte, det här är inte en signal om att centralbanker generellt väljer guld före treasuries. För då minns jag att det var så här, helt plötsligt att jag satt liksom från ett journalistiskt håll och var så här, oj, men var finns den ryska guldreserven? Något som jag verkligen inte visste. Och man försökte ta reda på det för att så här, finns det någonstans där den kan frysas? Hur stor är den? Det blev liksom så här, väldigt primitiva ekonomiska frågor som efter den ryska invasionen av Ukraina blev väldigt viktiga, minns jag. Och det finns ju en antydan i den här Financial Times-artikeln att nu litar man inte på Trump och då liksom vågar man inte då köper man guld och de skriver om var, jag tror inte att de skriver visserligen kanske inte om var guldreserverna finns så mycket, men det där är så det är bara trams, de där rubrikerna. Ja, alltså, det är ingen rätt utan det. Det finns ju inslag av det, men står vi inför en omedelbar dollarkollaps där dollarns ställning inte längre är nummer ett som världsvaluta? Nej, det gör vi inte. Nej, och definitivt den här ECB... Åtminstone inte före midsommar. Efter midsommar är det helt... Kan allt hända. Kan allt hända. Nej, men så att det finns inget alternativ
som vi har konstaterat tidigare. Och det här är inte en signal om att den dominansen håller på att skifta. Däremot så ser man ju och det har vi sett under lång tid, att man skiftar över mer euro och så vidare. Och det är det den här rapporten försöker följa. Att eurons roll som reservvaluta har ju ökat. Och på bekostnad av dollarn. Och det är ju någonstans naturligt att det finns faktiskt en annan valuta som har blivit stor relativt till det var före eurons skapande. Så det är inte så att dollarn inte den kan ju samtidigt minska, men just den här flykten från dollarn. Som antyds hårt i Financial Times är mer i deras huvud än någon annanstans. Jag hade faktiskt en personlig triumf förra veckan här kopplat till guldpriserna. Jag satt på en middag där någon nämnde att de precis hade cyklat i Frankrike och så passerade jag den här jättefina staden som heter Troy. Och titta vad fint det var. De var australiensare så de skulle visa bilder på liksom fina europeiska hus. Varvid jag kunde säga Troy, det är därifrån som guldpriset härstammar. Och det är därför som det mäts i Troy ounce. Det var en personlig triumf. Som hade jag bara koll på grund av dig. Men jag kunde verka smart där. Alla var jätteimponerade. Mycket bra. Jag kommer inte ihåg varför det var i staden Troy som det började. Men Nej. Och vad ligger guldpriset nu på i Troy ounce? Nej, men det har ju gått ner under året. Ja, det var konstigt. Man kan tycka det. Men man får inte glömma bort, och det är en anledning till att man inte ska ha endast guld i portföljen, att det är ju inte en tillgång som avkastar någonting när inte priset stiger. Det finns ju liksom ingen ränta på det, vilket gör på statsobligationer. Och när räntor stiger, som de ju har gjort under kriget, så blir ju avkastningen högre på statsobligationer, och då blir ju differensen mot en tillgång som guld sämre. Så att typiskt då har man ju det här, å ena sidan så kan guld stiga om räntor stiger väldigt mycket för att man är väldigt orolig för inflation. Men det är inte det riktigt vi ser. Vi ser en inflation som drar sig långsamt uppåt, och vi ser också att realräntor går upp, som ju i sin tur då är negativt för guldpriset, för att då blir just den här spreaden mot en nollavkastande tillgång som en ädelmetall är större. Och då tappar guldet. Så det är det här att det är det här binära återigen. Det måste vara panik. Antingen på grund av oro för hyperinflation eller något sånt där, eller för att man tror att någonting riktigt läskigt är på väg att hända, så stiger guldpriset. Nu ska vi säga då, det har ju stigit jättemycket de senaste åren utan att kanske de inslagen har funnits, men då är det ju lite mer så här att man vill ändå ha den hedgen. Det är många som har börjat ha guld i portföljen som en del i något typ av väldigt kanske osannolikt scenario, men som skulle kunna inträffa, som man inte tänkte på för något decennium sedan. Så att, det har inte, uppenbarligen inte funnits fler sådana köpare under Irankriget. Vi kom ju in på guldpriserna på den här middagen med de här australiensarna då, efter att jag hade fått visa min enorma detaljkunskap om olika konstiga finansiella fenomen. Och då var det en kvinna där som sa, hon är investerare, hon sa jag tycker det är omoraliskt att investera i guld. Och det verkade finnas en personlig koppling där, för att hennes bror tydligen gjorde det ganska mycket. Så det kändes som att det fanns någon slags familjestory där. Hon sa jag tycker att det är omoraliskt för att to buy gold is to bet against humanity. Ja, men man kan ju säga att en inte oviktig del av finansiella marknader generellt. Det handlar ju om bet against humanity. Nej, det är ju tvärtom då. Att man kan säga att det är alltid spekulation, alla vill bli rika. Jo, fast det gör ju också att vi ser till att de som vill skapa mänsklighetens framtid får kapital. Och guldet har ju inte den rollen. Nej, det tar kapital från dem och bara sitter där i ett valv. Så det är ingen slump att draken som sitter på guldet är något av en ond figur i sagorna. Det finns en investerarlogik i där. Draken borde låta guldet cirkulera i ekonomin, i byn, istället för att bara sitta på det. Så att, men vi håller med henne. Ja, alltså, men... Ja, vi, du och jag håller nu med henne om att investera i guld är... Ja, men det är ju defensivt, så kan man säga. Det är inte riktigt samma sak som omoraliskt. Omoraliskt. Vi går vidare till saker och ting som är mer räntebärande. Har du koll på att popstjärnan Dua Lipa har gift sig i veckan? Nej. Nej, har du koll på Dua Lipa? Ja, namnet känner jag igen, men vill inte sjunga någon av hennes låtar. Detta är Dua Lipa.
Ja, brittisk-albansk popstjärna, stor, har gift sig, läste jag i Vogue igår, med Callum Turner som är brittisk skådespelare. Diskuteras som nästa James Bond, fast det är väl många som gör det. Paret vigdes, en ceremoni på London Old Marylebone Town Hall. Och nu kommer vi till vad jag vill komma till. För då läste jag i Vogue om hur de träffades. Och de träffades på en gemensam väns fest i Los Angeles. De börjar prata och inser att de läser exakt samma roman. Trust av Hernan Diaz. Och så inser de dessutom att båda precis har läst klart det första kapitlet. Varvid han säger till Dua Lipa, smooth as fuck, säger han, I guess we're on the same page then. Så där hittade de varandra. Nu har de gift sig. Det här är en stor story i världen. Och jag tänker på att varför har ingen i hela världspressen gjort den uppenbara vinkeln på det här? Och jag kände till slut att Claes, att det var upp till oss här i världsekonomin att ta den... Det är det jag hoppas, för jag känner inte att jag har någonting på det här än så länge. Jo, du kommer ha det. För jag har nämligen försökt präcka på dig precis den här boken, Trust av Hernan Diaz. Så du har uppenbarligen inte lyssnat på mig, för då hade du vetat vad den här romanen handlar om. Som alltså ledde Dua Lipa till Hitta kärleken. Den handlar om obligationer. Okej, just det. Ingen i hela världen har tagit den vinkeln på det här bröllopet. Så jag tycker att vi ska göra det. Det är en jättebra roman. Det är faktiskt en av de bästa finansromaner. Det finns inte så många som jag har läst. Den vann Pulitzerpriset 2023. Men den handlar om han är finansman i allmänhet, men första delen av boken, så man öppnar romanen, så står det så här bonds liksom, jättestort på första sidan. Och det handlar om pengar, och det handlar om vem hans nu döda hustru egentligen var och vilken roll hon hade i hans framgång på finansmarknaderna, med mera. Så att Dua Lipa hittar kärleken via en roman om obligationer. Visst är det fint? Kanske inte ursprungsdefinitionen av fint, men... Jo, det är det. Jag ska driva hem den här tesen hela vägen. För jag vill nämligen hävda att... för det första, man hade ju kunnat börja tro på kärleken igen för mindre. Men jag vill hävda att det här är ytterst relevant och har därför gjort veckans lista på 3 lektioner i kärlek från obligationsmarknaden. Jag tänker på så här, man slår ihop genre då, så kärlek så det är hur är det nu, den här fantasy och romance som är stor. Rombonds. Rombonds, ja, just det. Rombonds. Just det, rombonds eller fomance eller något sånt där. Finance romance, ja, precis. För du läser ju en del, har jag förstått, vad heter det? Fantasy och romance. Jag läser inte, mina barn läser. Ja, men du läser lite. Det är en jättestor genre. Det heter då romancy. Nej. Romantasy. En av världens mest kommersiellt framgångsrika genrer, som är en blandning av romantik och fantasy. Du har 3 döttrar, så du har bättre koll på det här än tydligen inte ordet, men lite litteraturen i alla fall. Mer då än fomance. Som är nu liksom tydligen det som funkade för det var ju reality fomance då någonstans. Ja, det är en historisk roman, men den är väldigt bra, och liksom det är bra finansinteriörer och liksom, nu blir det spoiler, men liksom bra feministisk twist på slutet. Så den har allt som man kan begära. Och dessutom lyckades då Dua Lipa genom att läsa den här hitta liksom en het man. Så att hon läste ju bara första kapitlet. Precis, så har hon inte tid med det med. Hur som helst, Claes, veckans lista, 3 lektioner i kärlek från obligationsmarknaden. Jag vill driva hem den här logiken. Plats nummer 3. All kärlek börjar med förtroende.
Det är väl sant? Ja, absolut. En obligation är ju i grunden ett löfte. Någon säger, låna mig pengar nu så lovar jag att betala tillbaka senare. Och det är kanske inte ett så romantiskt sätt att formulera saker. Men det är ju också så det är i kärlek. Du vet inte hur framtiden är. Du vet inte vilka kriser som kommer. Du vet inte hur inflationen, räntan, politiken eller liksom den andra personen kommer att förändras. Och ändå så säger man, jag tror på det här. Och då har man ju olika värdering av obligationer. Du tänker detsamma då på kärleks... Exakt. Men liksom obligationer, det är därför jag gillar... Liksom... Man tar någon som är inte så trovärdig men liksom har väldigt potential. Ja, det kan man göra. Men man måste tänka kring det. Men liksom, grundpoängen, jag har fler punkter på den här listan. För det är ett outtömligt ämne förstås. Liksom, lektioner i kärlek från obligationsmarknaden. Det finns ju så mycket. Men den här grundläggande grejen, en obligation handlar om förtroende. Det gör också kärlek. Och en aktie handlar inte om förtroende på samma sätt. En aktie handlar ju om potential. Just det. Så det är något annat. Men kärlek handlar mer om förtroende än om potential. Potential, så här, tillväxt liksom. Den här men det finns ju den här jakten på avkastning. Alltså när man har låg ränta och låg inflationsmiljö så går ju investerarna längre ut på både kurvan och i högre i andra kreditsegment. Och applicerat på kärlek betyder det vad? Då skulle man ju ta mer och mer riskabla partners för att man vill se, då är det någon typ av potential, inte som en aktie. Precis, men någonting måste hända i mitt liv. Ja, precis. Ja. Plats nummer 2 på veckans lista, 3 lektioner i kärlek från obligationsmarknaden. Betala kupongen. Berätta vad kupongen är. Ja, det är det som man får då vid en viss frekvens. Apropå avkastning då, det är ju en kupong som man får, säg årligen då, från en obligation som man håller. Som är garanterad. En direktavkastning som är specificerad i själva kontraktet. På obligationsmarknaden räcker det inte att någon säger jag kommer betala tillbaka allt i slutet, utan investeraren vill ha kupong längs vägen. De här regelbundna räntebetalningarna som visar att det här löftet från punkt 3 då fortfarande lever. Och då vill jag hävda att relationer fungerar ungefär likadant. Det räcker inte liksom att en gång säga du vet väl att jag älskar dig eller en gång göra någonting. Du måste liksom regelbundet betala kupongen. Komma ihåg saker, visa uppskattning, göra de där vardagliga grejerna, höra av sig. Och att många relationer kraschar då inte för att huvudbeloppet försvinner över en natt utan för att kupongen uteblir. Mycket bra, och då skulle man kunna... Det finns ju nollkupongsobligationer. Ja, de vill man ta. Jo, men om man är då, om man får säga så, en gold digger, då är det egentligen det man är ute efter. Då förväntar man sig ingenting fram till man får hela. Fram till man får hela, precis. Det är då man gifter sig med en 85-årig liksom, skröplig miljardär. En nollkupongare. Nollkupongare, precis. Jag får ingenting ut av den här relationen nu, men när jag väl förgiftar honom så då kommer jag få hela förmögenheten, förhoppningsvis. Liksom. Anna Nicole Smith, vad var det väl, eller hur? Taktik där. Jag vet inte hur det gick för henne till slut. Men... Ja, jag vet inte jag heller. Hur som helst, inga nollkupongare. Nej, betala kupongen. Det tycker jag är ett bra relationsråd från obligationsmarknaden. Plats nummer 1, veckans lista, 3 lektioner i kärlek från obligationsmarknaden. När priset faller går räntan upp. Ja. Så är det på obligationsmarknaden. Det är en brutal liten regel. När marknaden börjar tvivla på dig så blir det dyrare för dig att låna, skulle man kunna säga. Förtroendekriser skapar alltså sin egen kostnad, precis som i kärlek. När någon börjar tappa tron på dig, då måste du plötsligt betala mer för att få tillbaka samma förtroende. Då räcker det inte längre med ett sms eller liksom ett litet förlåt. Det krävs ett längre samtal. Det krävs kanske blommor. Det krävs kanske till och med att man förändrar sitt beteende. För liksom, det räcker inte liksom med samma nivå av ansträngning. Om ditt pris har fallit måste du anstränga dig mer eftersom marknaden, inom situationstecken, redan har prisat om dig i den här relationen. Och då behöver den andra personen mer trygghet, mer närvaro, mer bevis, mer vad det nu kan vara man vill ha. Och det här är inte orättvisa eller liksom ologiskt på något sätt, utan det här är helt enkelt när priset faller går räntan upp. Marknadskrafter. På kärleksmarknaden. På kärleksmarknaden. Eller bara i livet. Obligationsmarknaden är ju... Det finns mycket att lära av obligationsmarknaden. Ja, det finns mycket att lära av obligationsmarknaden. Tror du att kan det här bli en genre?
Jag tror du har något här. Jag tycker också framför allt att det här är ytterligare någonting som vi skulle kunna använda mot dem, framför allt på mitt jobb här på EFN som håller på mycket med aktier. Liksom. Att obligationer är mer likt livet än vad aktier är. För att aktier, det handlar ju om liksom möjlig uppsida, möjlig tillväxt som vi pratade om tidigare, möjlig liksom produktivitetsvinst någonstans långt in i framtiden. Liksom. Obligationer, det handlar ju mycket om nedsida. Ja, du vill inte ha någon nedsida. Nej, men det handlar mycket om nedsida och det handlar om tillit. Kommer jag få tillbaka pengarna? Kommer du betala kupongen? Vad händer om allt går fel? Det är liksom en mycket mer realistisk marknad som säger mycket mer om livet. Precis, den typen av risktagare är ovanliga som vill ha livet som en aktie. Man vill ha livet som en obligation. Man vill ha livet som en obligation. Men man ska ändå lyssna på Börsur på fredagar. Absolut. En annan podd här från EFN med Gabriel Mellqvist och Henrik Mittelman som handlar mer om aktier än den här podden. Men däremot är det oss man ska fråga om kärleken då, eftersom vi är mer på obligationssidan. Man ska också lyssna på dominoeffekten som kommer ut på onsdagar. Man ska definitivt läsa Finansmagasinet och man ska ladda ner EFN-appen. Och om man gillar den här podden ska man definitivt prenumerera, kommentera och jag vill också innan vi slutar påminna om att du och jag firar ju 100 avsnitt snart. Wow. Så det är stort och då kommer vi göra ett specialavsnitt och då vill jag därför uppmana lyssnare, tittare att skicka in frågor, mejla mig om ni har frågor till mig eller till Claes eller behöver kärleksråd eller vad det nu kan vara ni vill veta, så kommer vi göra vårt bästa att i vårt 100:e avsnitt av Världsekonomin besvara dem. Men vi är tillbaka med ett ordinarie avsnitt igen nästa torsdag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.